I samband med alla MeToo-upprop så är det många som har blivit väldigt skakade och det har dragit igång en diskussion och funderingar kring vad är det som gör att det finns så mycket kvinnoförtryck och så mycket våld mot kvinnor. Och det leder ju till en hel del samhällskritik. Men på andra kanten är det då andra som lyfter ett varnande finger och som säger att det här har inte med samhället att göra, utan det här är någonting som är grundläggande mänskligt, att vi fungerar i hierarkier. Och då är det bland annat en snubbe som har fått väldigt mycket uppmärksamhet och stickit upp ut hakan och pratat om humrar. Han heter Jordan B. Peterson. There's this idea that hierarchical structures are a sociological construct of the Western patriarchy. And that is so untrue that it's almost unbelievable. And I use the lobster as an example, because the lobster, we divulged from lobsters in evolutionary history about 350 million years ago, common ancestor. And lobsters exist in hierarchies, and they have a nervous system attuned to the hierarchy. And that nervous system runs on serotonin, just like our nervous systems do. And the nervous system of the lobster and of the human being is so similar that antidepressants work on lobsters. And it's part of my attempt to demonstrate that the idea of hierarchy has absolutely nothing to do with sociocultural construction, which it doesn't. Det här har ju blivit väldigt spridd, det här klippet, och han har blivit väldigt omdiskuterad, och många skämtar om det och tycker att det är en väldigt halsbrytande jämförelse att jämföra människor och humrar. Men den delen av den här diskussionen som inte liksom ifrågasätts, det är just påståendet om att ja, men så här har det varit i alla tider. Och att människor i alla tider har levt i olika typer av hierarkier. Och det är den frågan som vi tänker att vi ska diskutera idag. Jag sitter här med Kerstin Alfredsson som har under flera år läst och studerat mycket kring människans historia, om olika typer av samhällen och hur de kan vara organiserade på väldigt olika sätt. Och då vänder jag mig till dig och frågar, hur ställer du dig till det påståendet om att det alltid har varit så att människan har levt i hierarkier? Nej, men mitt svar på den frågan är ju nej. Alltså om man börjar prata om humrar, som han säger att vi hade en gemensam förfader för 350 miljoner år sedan, så blir det ganska irrelevant. Man kan ju titta på människans historia istället, det verkar ju rimligare. Och tittar man på den, Homo sapiens som är den moderna människan, så har ju vi funnits, det har länge sagt, ungefär 200 000 år. Nu börjar man tro att det kanske till och med har funnits i 300 000 år. Men fram till för ungefär 10 000 år sedan så levde vi ju som jägare och samlare. Och de samhällena var ju helt... I alla fall, flera exempel som jag har läst om, så har man ju varit helt jämlika och jämställda och hierarkier har överhuvudtaget inte accepterats. Ja, och i det här programmet så kommer vi specifikt att titta på jägar- och samlarsamhällen. Vi kan naturligtvis inte veta exakt hur samhällena såg ut för över 10 000 år sedan, eftersom det knappt finns några lämningar kvar från den tiden. Men vi vet alltså att människor levde som jägar och samlare. Och genom att förstå hur sådana samhällen som funnits kvar in i historisk tid fungerat och fungerar, så kan vi göra antaganden om hur människor levt långt tidigare. Vi kan se vissa grundläggande förutsättningar för hur det är att leva som jägare och samlare, som måste ha varit gällande genom årtusendena. Och det finns ju även jägare och samlare kvar än idag. Ja, men de har ju allt mer tryckts ihop i små... ja... regnskogsområden som ju skövlas och blir allt mindre, eller halvöknar eller så. De här grupperna är ju ytterst hotade helt enkelt. Det finns ju väldigt få kvar nu. Mm. Men de har ju skildrats av antropologer eller missionärer framförallt. Det finns ju skildringar ända från 1600-talet. Och de bilderna blir ju mera intressanta, för då har man ju människogrupper som inte har påverkat så mycket av dagens samhälle. Vad är det då för typ av samhälle? Hur skulle du beskriva det samhället då? Jägar-samlarsamhället? Vi kan ta några exempel. Ja. Jag menar, Lasse Berg har ju blivit känd. Han har ju skildrat sandfolket i Kalahari. Det är ganska etablerat. Han beskriver ju hur han levde med dem under en lång period. Och hur man där var oerhört
jämställda. Alltså man gick inte med på att någon var mer värd än någon annan. Man delade på precis på allting. Och kvinnor där beskrivs ju också som att de hade väldigt bra självförtroende och så. Men jag har också läst, jag tycker det är intressant, från den nordamerikanska kontinenten, Eleanor Leacock, som i sin tur, hon har läst skildringar från 1600-talet av en missionär som var där, det Montagnaisnaskap. De lever väl kanske fortfarande i viss mån, men framförallt levde då på nordöstra Kanada kan man säga, vid St. Lawrence-floden. Och där beskriver han den här missionären som kom dit med uppgift att göra de här vildarna, som man kallade dem, till kristna, lydiga personer som man kunde använda sig av. Han beskriver dem som att deras kultur var oerhört präglad av gemenskap, samarbete, att man var väldigt generös. Och att man delade med sig av det man liksom, ja, det man skulle äta på. Och det finns ett ganska bra citat här, att han menar att moralen förmedlas mycket genom skämt och pikar, och han skriver att de har förebrått mig hundratals gånger för att vi fruktar våra ledare, medan de skrattar åt och driver med sina. De kan inte på minsta vis tåla dem som tycks längta efter att uppnå makt över andra. Och liksom den här relationen, det gäller även mellan män och kvinnor, väldigt jämställt, och mellan vuxna och barn. Och allt det här försökte ju de här missionärerna ändra på. Har du några mer exempel på ett folk? Jo, men det här, det är Mbuti från Kongo i Afrika då. Som en antropolog som heter Colin Turnbull har skildrat i den här boken och i andra texter också. Han levde hos dem på 50-talet redan. Sen återvände han gång på gång. Och i förordet till den här boken skrev han så sent som på 90-talet, 1990-talet. Och de lever i små grupper som några familjer. Ibland så de här grupperna så sammanstrålar de i läger och är kanske en 50, 60, 70 personer. Ibland så splittrar de sig upp i mindre grupper och går ut på jakt och så. Men det finns hela tiden, som kulturen om är här, hela tiden man pratar och skämtar. Inte där heller finns det några ledare eller några fängelser eller några liksom institutionaliserade straff eller sådana saker. Utan allting löses genom diskussioner. Man diskuterar och diskuterar, så man kommer fram till, ja, till exempel vart man ska flytta eller vart man ska gå och jaga eller så. Och just det där, den här, vad ska jag säga, kulturen av skämt och skratt. Han beskriver hur de liksom skrattar så de ramlar på marken och rullar runt och liksom knappt kan prata. Och det där är liksom återkommande hela tiden. Det är liksom en kultur som präglar, och att man liksom inte alls kan acceptera att någon försöker göra sig viktigare eller bättre än någon annan. Det går bara inte hem. Mm. Och också just att man inte ger någon annan någon order eller tar order av någon annan. Mm. Och skulle man hamna i osämja med de andra, då byter man helt enkelt grupp. Mm. Och det förekommer ju en incident här där någon har liksom brutit mot de gällande normerna. Han hade stulit från en äldre kvinna i lägret där. Och det är ju inte acceptabelt. Och då blir han, då liksom det händer att han springer ut i skogen. Han blir liksom helt förskräckt. Han förstår att han har liksom gjort någonting som bryter mot allting. Och försvinner. Och sen kommer han tillbaks. Och sen är det som under en period då folk inte pratar med honom. Och det är det mest fruktansvärda straff man kan få. Att bli helt nonchalerad. Mm. Men sen så går det över då, han får liksom bli accepterad igen. Men det är liksom, det finns ingenting annat man kan, någon som har någon auktoritet att bestraffa någon eller så i övrigt. Och där jagar man ju, när man jagar så jagar man med nät. Mm. Det är ju en
en jaktform som finns i flera av såna här ursprungsbefolkningsgrupper. Och då deltar ju också alla, både kvinnor och barn. Och, som kvinnor och barn driver djuren in i den här näten. Och så någon som slår ihjäl dem då. Men sen finns det ju folk som i, om vi går till Asien, till Filippinerna. En folkgrupp som heter Akta. Och där jagar ju både män och kvinnor. Och man har liksom, där lever man också små grupper som rör sig runt så här. Några familjer. Men där har man ju byar runt omkring av bofasta bönder. Och de här jägare och samlarna har då liksom koncentrerat sig på bara jakt nästan. Och byter istället då kött mot grödor som de här bönderna runt omkring odlar. Och kvinnorna är väldigt aktiva jägare och jagar med machete eller spjut och båge. En annan befolkningsgrupp som lever i Afrika, Centralafrikanska republiken, APKA heter de. Det är också samma typ av att man lever i familjegrupper som enas i till större grupper på kanske 30, 40, 50 personer och så, som löser sig upp ibland och som liksom sammanstrålar däremellan. Och där var ju en antropolog från USA som var väldigt intresserad av att studera just mäns förhållande till barn. Om det var någon skillnad i USA och i sådana här mer ursprungliga befolkningar. Och han kom ju fram till att männen tog ju hand om små barn nästan mer än kvinnorna gjorde. Det fanns i alla fall ingen stor skillnad att det var kvinnor som hela tiden tog hand om barnen. Men det är ju samma sak, eftersom man lever i ett större kollektiv så var det ju många vuxna som hjälpte till att ta hand om barnen. Men som sagt var, männen var väldigt kärleksfulla och omhändertagande där. Vad kan man, om vi tar det här med kvinnofrågan så att säga, vad kan man säga generellt då om kvinnors situation och ställning i jägare och samlare samhällen? Nej, men det finns en väldigt stark, alltså det här med att det är att man äger saker, att man inte har den privata egendomen, att man är en stor grupp som tillsammans samlar in föda och delar på den allihop. Det gör ju att varje individ har ju liksom en trygghet i den gruppen. Man tar både en auktoritet och man har en trygghet. Man är inte beroende av någon äkta man som ska försörja igen. Utan alla bidrar ju med vad man kan och alla får också ta del av det man samlar in eller jagar. Och kvinnor har väldigt stark ställning. Det liksom finns ju också dokumenterat i de här skildringarna. Och till exempel att man har väldigt lätt om man vill skiljas. Man har ju ofta, man lever liksom i par så att säga, men det är väldigt lätt att bryta upp de här paren. Därför att det är inte en ekonomisk enhet, de här liksom familjerna, utan den ekonomiska enheten är ju en större gruppen. Så att det är ingen stor grej om man bryter upp och går tillbaka till den ursprungliga gruppen man kommer ifrån. Och så. Det som senare kommit att vara viktigt är just det här med vem barnen tillhör och såna här grejer liksom. Att faderskap, är det modern eller fadern som är för familjenamnet vidare och såna här grejer. Men det är ju jätteintressant, just den här gruppen som skildrades av den här jesuiten på 1600-talet i Kanada. För dem var det ju väldigt viktigt att kvinnan var underdånig mannen, när man försökte lära dem här att så ska det vara. Och att det är väldigt viktigt att kvinnan är trogen. Jesuiterna sa, och så sa liksom argumentet, ja men om inte kvinnan är trogen, då kan ju du som man inte veta om det är dina barn. Och då fick de ju till svar att, men ni från Frankrike är ju inte kloka. Ni älskar bara era egna barn, men vi älskar alla barn i vår stam. Det spelar ingen roll liksom, vem som är biologisk far. Men sen finns det ju också den här kanske föreställningen liksom, att
i de här samhällena då att det skulle vara liksom att det kanske är lite jämlikt så där, men att det är en hövding som sitter och som har liksom makten, liksom en manlig hövding liksom som styr och ställer och sådär. Hur är det med det liksom? Nej, men det är ju det de säger i stort sett alla de här exemplen som jag har tagit, så står det klart att det finns, det existerar inte. Det kan finnas någon äldste som kanske är bra på att prata och kanske får föra ordet i diskussioner med andra grupper eller med västerlänningar som kommer eller så, men som inte har någon makt, som inte kan liksom säga åt de andra att göra någonting. Och där finns det ju också ett exempel från, som jag tycker är kul, från, det är från Colombia, där den trakten av Sydamerika, en grupp som heter Bari, som också rör sig runt, fast de har börjat med lite jordbruk, de har svedjejordbruk, men efter svedjejordbruk då måste man ju flytta efter ett tag när man har använt jorden på ett ställe för den urlakas. Men du pratar inte om hur de lever idag utan det här är väl skildringar från, det finns skildringar från ända från 1700-talet och fram till nutid av den här gruppen också. De har ibland beskrivits som väldigt krigiska, men det är ju gentemot inkräktande kolonisatörer. Men den inre strukturen liksom är väldigt, väldigt jämlik där också. Men som sagt, det kom ju då även där missionärer och skulle förhandla med den här gruppen Bari då, och ville att de skulle ta hand om missionärernas områden när de inte var där, ta hand om djuren och så som de hade där. Och då utsåg de en hövding, eller de tog en som hade en viss position i det här Bari-samhället och menade att nu är du hövding. Och se till nu att din grupp här hjälper till att ta hand om de här djuren som vi äger och det här och liksom gården som missionären ägde. Men han kunde, det fanns inte i deras kultur att han kunde ge någon annan order. Det var helt omöjligt. Så han fick ju göra det själv. Allting, alltså så att han blev ju deras tjänare så att säga. Och han var inte en hövding så som de här missionärerna trodde. Han hade en position i bygget av hus som fanns liksom i den gruppen. Men han hade ingen makt över de andra. Så det blir väldigt märkligt. Ofta är det ju de här västerlänningarna som kommer till de här grupperna som på något sätt försöker ge folk positioner som de inte har. Skapa en helt ny. Ja, precis. Precis. Men det här med våld då, som man pratar så mycket om då, att vi har som människor, vi har det här med aggressivitet och våld och sådär i oss, så att säga. Hur ser det ut med det liksom i de här samhällena? Alltså, folk kan bli osams, alltså, som du och jag kan bli det liksom. Men det är inte, det står ju nästan varenda gång att det finns inte något institutionaliserat kvinnomisshandel eller våld liksom organiserat på något sätt liksom. Och det är ju också för att, alltså, om man lever ihop med en ekonomi där ekonomin är gemensamt, alla bidrar, så är det viktiga ju då också att hålla ihop den här gruppen. Att få den att fungera. För att man är ju beroende av allas deltagande på något sätt. Och just, det skriver ju Lasse Berg om det här folket som han levde med. Att man är ju, han kallar dem ju för direkt konflikträdda. Man gör allt för att undvika konflikter och bråk i gruppen. Och bland annat så skildrar ju han hur man samlas, jag tror det är en gång i veckan, och dansar tillsammans. Alltså det är ganska mycket tid man ägnar åt det. Och det är för att lösa upp konflikter, försöka, ja, men liksom hålla ihop gruppen. Han skriver, de som dansar ihop håller ihop. Även i Mbuti här, de har ju väldigt stora fester liksom, där man dansar och sjunger. De har en väldigt stor respekt för skogen där de lever. Det är ju en regnskog. Och de ser skogen både som sin mor och far. Framförallt som sin mor. Och om det händer någonting svårt, alltså det kan vara dödsfall, sjukdom eller så, då tror de att skogen sover och inte tar hand om sina barn så att säga.
Och för att väcka skogen så sjunger man. Man samlas och sjunger kväll efter kväll. Mm. Och för man vill väcka skogen och man vill göra den glad. Mm. Så det är ständigt återkommande här med sång och dans är väldigt viktigt. Alltså både vad det gäller eller relationen mellan människor då, men också med naturen, ja, handlar det om. Liksom. Ja. Mm. Men hur är det i liksom barnuppfostran då, liksom med att använda våld och sådär? Nej, men det är precis den här, det var ju en sån där, också otroligt tydlig bild i Kanada, Montagnarsnaskapet, som Lico skildrar. Också hur de här missionärerna var ju väldigt måna om att man skulle bestraffa barn som var olydiga, eller bestraffa kvinnor som var olydiga och sådär också. Och det var helt främmande för dem. Och det var ju också en incident när de här fransmännen, en fransk liten pojke hade slagit en pojke som var Montagnarsnaskapi. Och då så, ja, klagade ju den här gruppen. Och då sa fransmännen, ja men då ska vi straffa den här lilla pojken, den här fransk pojken. Han har gjort fel. Och nu ska han få, jag vet inte vad, piskrapp eller vad. En fysisk bestraffning i alla fall. Och den här gruppen blev ju helt förskräckt. Nej, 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 ni kan inte slå honom. Han är ju liten, han förstår inte. Jo, men vi ska bestraffa honom. Så. Mm. Nej, nej. Och till slut så var det en av bilderna som de skriver som slet av sig sina kläder och skyddade den här pojken. Mm. För att slå mig istället, men slå inte honom. Han förstår inte. Mm. Så det var också helt främmande för dem. Och likadant den här, jag tror den här Aka-befolkningen i Afrika som beskrivs av omkring, alltså en sån bonde som bor fast i närheten av den här befolkningen, hur han tycker att pygméerna, som man då säger, är, de är så otroligt respektlösa, att barnen är så respektlösa mot vuxna, de skämtar med dem, med de vuxna också, och har liksom alls ingen respekt för dem, och det tycker ju han är förfärligt. Mm. Men det är ju liksom en del av den här kulturen att hela tiden skämta, att liksom, ja, ingen är mer värd än någon annan. Mm. Men i relation till debatten idag då kan man ju säga liksom att det kan ju hävdas då att, ja men, det behövs ju hierarkier för att liksom samhället ska fungera, annars finns det liksom ingen drivkraft för människor att jobba, och alltså, utan hierarkier och strukturer så skulle liksom samhället falla sönder och vi skulle svälta ihjäl eller någonting sånt. Ja, men alltså, nu pratar vi om ett samhälle, vårt samhälle idag, som ju är ett klassamhälle, som det liksom bygger egentligen på utsugning. Vissa har blivit fruktansvärt rika, äger enorma resurser, andra är helt egendomslösa och liksom lever nästan under slavliknande förhållanden. Alltså dagens samhälle bygger ju egentligen på tvång och våld, eller indirekt hot om våld. Det är ju ett helt annat samhälle som ju inte på något sätt liknar de här ursprungliga samhällen där man levde tillsammans, samarbetade, delade och hade roligt tillsammans. Mm. Där alla var viktiga medborgare, eller vad man ska kalla, alla var värdefulla. Mm. Och det fungerade effektivt? Ja, det fungerade ju. Det fungerade ju minst 190 000 år. Ja. Alltså det var ju människan, det är ju många som har sagt också att det var ju det som var speciellt för människan som art, som var bara framgångsfaktor, att man samarbetade. Att vi har gjort det. Mm. Jag menar, det gör vi ju fortfarande på många plan. Mm. Men utan tvång. Ja. Men hur, vad kan man säga om det? Liksom, var det liksom ett hårt jobb för människor liksom att överleva under de förhållandena? Nej, det har ju visat sig att till och med i Kalahari, som är ju ganska kargt område, så jobbar man väl ett par timmar om dagen för att få ihop livets nödtorft. De här samhällena som du nu beskriver, det kan man kalla som någon slags urkommunism, att det är en gemenskap och så vidare. Mm. Och att sådana samhällen kan ju liknas vid någon slags någon kult, eller alltså ett samhälle där individerna då är väldigt förtryckta, där man då tvingas in i
man ska underordna sig ett kollektiv liksom, att, och att okej, det kanske är jämlikt och bra, men det skulle inte vara kul att leva i ett sånt samhälle liksom. Vad kan man säga om det? Nej, men det säger ju Leacock, det säger ju Turnbull, det säger alla de här antropologerna, att individerna i de här samhällena är väldigt starka. Att, och det är ju liksom ingår i det att du kan inte ge en annan individ order. Det finns liksom, utan alla är starka, alla har sina en slags självklarhet. Eftersom man behövs ju i det här kollektivet. Mm. Man bidrar ju. Mm. Och man känner en slags trygghet och glädje. Det är ju det som återspeglas. Och till exempel den här Turnbull skriver ju i förordet till den här att han... ska se här. Ja, men... jag räknar det som en av de lyckligaste saker som någonsin har hänt mig, att jag liksom av en slump råkade hamna i Toriskogen, alltså i Kongo, och lärde känna de här människorna. Mm. Och att det förändrade hela hans syn liksom på liksom mänskligheten. Och samma sak skriver ju Lasse Berg om, hur han känner sig så glad och avspänd och lycklig i det här sammanhanget. Mm. Där man liksom småpratar och skrattar och lever väldigt nära naturen förstås också. Mm. Men något som också återkommer, det är just det här om att ja, men vi är ju egoistiska i grunden, och att om man har ett jämlikt samhälle så finns det alltid någon som lyckas få det lite bättre och samla på sig lite mer, och sen så växer det upp en hierarki naturligt så att säga. Alltså det är ju väldigt svårt när man lever så här att man liksom ur hand i mun. Det finns ju inget överskott som någon kan lägga beslag på. Mm. Och även när det gäller det här med, det är klart att det finns jägare som kanske är skickligare än andra. Men för att inte de ska, det finns exempel på det också, ska framstå som att det är bara de som har bidragit med att man har fällt ett djur. Så kan de till exempel säga att ja, men jag hade pilar som en annan person hade gjort. Mm. Eller det här nätet kom ju från den liksom familjen, så det, alltså det blir ändå att man försöker ändå dela på äran också. Men nu tar ju du olika exempel här från olika folk och sen så försöker göra generaliseringar då kring hur, vad man generellt kan säga om jägare och samlar folk, vilket ju man då kan tycka kan vara vanskligt liksom, och försöka hitta en form som är liksom gemensam för jägare och samlare i stort. Nej, men jag som sagt har ju inte studerat varenda grupp, men om man tittar då på vad Nationalencyklopedin säger, som skulle ändå vara någorlunda neutral liksom och objektiv, så har ju de ändå sammanfattat det så här, jägare och samlare samhällen, att inom gruppen förekommer ingen stratifiering. Alla utför samma sysslor och har ungefär samma status. Ledare och shamaner är också i första hand jägare och samlare. Gruppledare fungerar som talmän utan egen makt och utför det som alla vuxna i gruppen gemensamt har bestämt. Gemenskapen i övrigt är baserad på ett slags ekonomisk ömsesidighet där alla förväntas bidra med det de kan. Kvinnor och män har ofta olika arbetsuppgifter men betraktas ändå i många jägare och samhällen som jämlika. Och sen lite längre ner så skriver de ju också att trots en stark social kontroll finns det i jägare och samlarsamhällena plats för individualism. Mm. Så det är liksom det vetenskapliga läget liksom, lite så vad man generellt klassificerar hur jägare och samlarsamhällen generellt ser ut. Så det är inte bara jag som säger. Nej, precis. Men det intressanta då är ju att det finns en sån samstämmighet kring hur samhällen kan se ut på ett annat sätt, men att det ändå är så att ett sånt här påstående om att ja, men vi har alltid levat i ett hierarkiskt samhälle, att sådana påståenden ändå får
yttras så att säga oemotsagda. Liksom. Det känns som att det är så otroligt allmänt vedertaget att det var att alla samhällen är förtryckande. Mm. Trots att ja, det finns så mycket som talar för motsatsen så att säga. Mm. Vad kan man säga? Vad beror det på? Det är klart att det finns ju starka intressen bakom att ge en sån bild. Mm. Jag menar, de som vill bevara samhället som det är idag, och de har väl ingen intresse av att säga att ja, men det kan vara helt annorlunda. Mm. Man skulle kunna äga saker och ting tillsammans. Mm. Man skulle kunna samarbeta. Mm. Man skulle inte behöva någon vd eller stor kapitalinvesterare eller så. Mm. Folk skulle kunna vara lyckligare. Ja. Ja, för oss som lever i det här samhället med all stress och problem och så vidare. Det framstår ju verkligen som ett paradis liksom, att tänka att ja, men, så här skulle livet kunna vara. Mm. Liksom, att vi är, just det här att både jämlikhet och frihet ställs ofta emot varandra så att säga, som motsatser. Men här är de liksom förenade. Liksom. Mm. Ja, och det är inte en utopi, utan det är liksom så vi har levt under största delen av mänsklighetens historia.